rör kameran. Okej, okay, varsågod. Hej allihopa! Idag så ska vi testa Grekis godis. Ja! Och vilka har du med dig för att presentera? Tuva och Tindra. Och vad är de till dig? Kusiner! För Tindra och Tuva har ju varit i Grekland. Och på vägen hem köpte de med sig lite Grekis godis! Ska ni presentera dem nu? Det här är kolachoklad. Kolachoklad. Det här är vanlig mjölkchoklad. Ja. Det här är kolaflaskor, det är samma där. Och det här är olika kolor. Och som man ser här då så är det här Taste of Greece. Kan du hålla uppe den? Mm. Håll uppe den. Och där står det mjölkchoklad, också Greece. Och så håll uppe den. Och där står det, vad står det på den? Det står någonting på grekiska och det kan inte vi riktigt uttala. Och så kolorna står det också någonting på grekiska. Ja! Men det är bara att köra igång då. Hur ska ni betygsätta det här då? 1-10. 1-10? Ja. Mm. Shoot! Då kan vi börja med kolachoklad. Tuva, inte Hailey. Inte mig. Jag är jättesugen. Det ser så gott ut. Oj, den här såg jättegod ut. Får jag äta upp det här sen, eller? Nej, vi ska ta det hem. Nej. Jo. Vad är det för sätt? Ja, jag köper det. Men vi stoppar äta den på tre, va? Men om ni ska ta med det hem så vill jag att vi ska göra en bean basil challenge. Vad är det? Det är de äckliga som smakas. Men de är äckliga igen, nu ska vi verkligen. Jo, jag utmanar Tuva. Det ska jag inte göra, så jag kommer aldrig göra. Okej, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jag kommer inte sätta det i halsen. Jag får gå av den i båten. Nej, jag smakar ju kola liksom. Jag tycker att den var god. Den smakar någon svensk godis som jag innan. Det smakar konstigt tycker jag. Tuva, vad är du för betyg? 6,5. 6,5? Eli? Jag är nog samma. Nej, men säg något eget. Man måste säga något egen. Man får inte säga samma. 5? Var den inte god? Ja, men då är det väl mer än 5. Okej, okay. Tindra? 8 typ. 8. Så 6,5, 5 och 8. Mm. Nästa! Nu är det mjölkchoklad. Mm. Jag tänkte stoppa in den på 3 sen. Sen gör jag inte nu. Det här ser ut som vanlig choklad typ. Ja. Så. Sådana fina länder. Tänk om det där låter man tryckte så här i förr i tid. Och så låter det så typ som piano. Man tyckte om det. Är alla redo? Ja. 1, 2, 3. Hård. Herregud, den har legat i kylen. Ja, den var inte god. Smakar bara en mjölkchoklad. Typ sånt som man får i julkalendern typ. Ja, exakt. Då vill jag ha en sån. Smakar. Jag är väldigt hård. Betyg? Nu är jag en 6. Du är hård. Finns det? 9/10. För att Marabou är mycket godare. 9. För att Marabou är mycket godare också. Ja, Taste of Greece nu då. Kolaflaskor. De kan ju få en sån påse. Alltså var det samma smak eller? Ja, jag tror det. De ser likadana ut, så det är samma slags påse. Ifall Hailey tycker de är goda, kan man ju få en påse kanske. Ja, vad snäll. Vi får se. Jag tycker de är goda. Och ifall Hailey tycker de är goda. Ja. Fast de här är nog inget för Chloe. Nej. Var kladdiga. Nej, de är ganska friska. De här går liksom inte. 1, 2, 3. Nej, jag har väldigt dåliga. Nej, eller typ hårda. Man kan inte bara bita. Man kan inte ha hårda, mjuka lite. Ja. Man kan inte ha dem i kylen. De är väldigt goda. Om de inte skulle ha varit i kylen, då hade de varit jättekladdiga. Nej, de var väldigt goda tycker jag. Ja. Alltså den där smaken kommer jag hata. Alltså jag tycker att... Men jag kommer ta den. Det finns typ stora man ska ta alla här. I, som på typ lösko, eller så här, som man plockar själv. Ska jag få en nu då? Jag tycker den var väldigt god. Vänta lite då.
Vad vill ni få poäng då? Tuva börjar. Jag ger 8. 8? En 8 och en halv. 7? En 7. Jag ger 8 och en 7 och en halv. Och jag är 7. Ja. För att de är inte goda, men jag gillar sånt här skiljegodis. Ja, vad bra. Då är det sist ut nu, kolorna då. Och det är många smaker så. Men ska vi smaka på typ alla. På typ alla smaker. Men vi börjar med apelsin tycker jag. Här är en apelsin till Tuva. Tack. Åh, vad stora. Herregud. Hailey. De var väldigt kladdiga. Oj, vad god den låta. Nu ska vi börja. Vad goda. Åh, de ser ju farliga ut. De ser farliga ut. De ser giftiga ut. Herregud. Och herregud. Är ni redo då? 1, 2, 3. Ja, de som är lättvitna. Ja, de som är lätta att tugga igenom. Typ. De gillar jag jättegoda. De är jättegoda. Det här var faktiskt skitgoda. Ja, jättegod faktiskt. Nu åker de. Det finns köttbullar som är. Nej, det tror jag inte. Det ligger där. Där? Ja. Men det där är ju... Där. Där. Det där är inte köttbullar, det är ananas. Men vad vill ni för betyg på apelsin då? Jag ger 8 och en halv. Jag ska ta 6. Fast vänta, jag måste hämta vatten. Nej, men tyvärr så är det inte det kommer vara. Jag tror du klarar det. Ja, men var det? Det var en till. Åh, det är yoghurt. Jo, vad fin. Vänta, får jag titta till den? Här är mangon. Sina, får jag titta? Vänta, Tuva, vi ringer ut som en sån. Det finns ingen. Jo, där inne. Nej, vi måste testa. Den här ser likadant ut. Ja, samma färg. Nu är det mango då. Mm, mango. Är alla redo? 1, 2, 3. Nej. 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 No, inte god. Nej. Du gillar den? Nej. Du som var så himla skeptisk. Nej. Nej, usch. Det gillar inte jag. Nej, en trea. Nej. Eller? Nej. En trea. Usch, nu känner jag. En tvåa. Ett. Jag tar 4 för jag hade kunnat äta det. Mm. Ja, jag tar... Jag tycker typ också typ 4, för jag kan inte äta det på något. Lite äcklig eftersmak. Nu måste vi testa en god stav. Ja! Men Tuva, vänta. Det är björnbär, blåbär och yoghurt. Men låter ganska gott. Alltså herregud, det ser jättegiftigt. Ja. Nu ska vi köra. Ja. Nej. Nej, det smakar väl så där. Ja, jag lägger inte på. Eller nej, jo, typ. Åh, får man smaka ut i vattnet? Ja. Ja. Usch. Ja, nej, den var inte jättegod. Nej, den var inte jättegod. Jag ger en 3, för jag kan ju liksom äta den, men... Ja. Chili, vad gör du? En 3. Mm. Jag ger också en 3. Jag har också typ en 3. Ska vi ta yoghurt? Ja. Ananas tycker jag. Nej, yoghurt. Vänta på mig, jag kan inte ta yoghurt att äta. Ska jag hjälpa dig? Typ, jag bara håller på. Ja, men det gör Hailey nästan alltid också. Oj, den är gul. Ja, den ser lite god ut tycker jag. 1, 2, 3. Ja. Det smakar ananas, det är inte så himla gott. Inte god ananas. Nej, jag tycker det var helt okej. Sådär. Och jag kan ju liksom... Det smakar jag fint. Så, då är vi klara med allt detta. Ja. Har det varit roligt eller? Ja, det var jättekul. Jag tycker det var skitkul. Men den smakar tandkräm. Vilken var favoriten då? Den också, tycker jag. Mjölkchoklad. Och den. Jag håller på att äta den här. Men ska vi göra så här att de kan få tips om vad vi ska testa härnäst? Inte gäller det.
inte Elvis. Nej, ta helst inte Elvis, men... Det får tipsa ni inte. Det kommer inte göra det. Vad säger vi som vanligt då? Tack och hej!